Jag vaknade alldeles för tidigt idag. Jag hade nördens mardröm om ormar. Alltså jag har insett det att jag har, alltså jag har på riktigt fobi mot ormar. Så fort jag ser en orm, alltså typ hela jag, jag vet inte. Alltså jag vet typ inte vad jag ska ta vägen. Det typ så här kryper hela kroppen, alltså det är så jävla äckligt. Och jag hade en jättekonstig dröm. Av någon jävla anledning så hade jag praktik på en flygplats. Jag vet inte varför, men jag var där i alla fall. Det var jag och en annan person då som så här var min handledare. Och vi hade så här hand om säkerhetskontrollen. Så hade jag ett så här papper där man skulle gå igenom olika saker som man var tvungen att bocka av för att liksom klara av praktiken. Så var där olika så här helt rimliga grejer som man skulle bocka av. Men en av grejerna, det bara stod så här snake, orm. Och jag var så här, jag bara frågade liksom orm, vadå orm? Och då var det tydligen så här jättevanligt att det var ormar i säkerhetskontrollen. Och då helt plötsligt så dök det upp en orm där. Min handledare tog liksom ormen och så här tog bort den. Så fortsatte liksom så här praktiken. Och helt plötsligt så säger min handledare att orman är borta. Och liksom så här, jag får ju liksom så här panik. Jag har redan panik över att det är en orm. Och handledaren säger att ormar är väldigt glada att lägga sig på varma ställen. Så vi behöver leta på ställen där det liksom så här är mysigt och varmt att ligga. Och då får jag panik för jag har med min handväska och tänker att den ligger säkert där i. Men vi hittar den under något annat som då handledaren lyfter på. Så här rutinen de hade med ormar, det var att man tog upp dem och sen så slog man en knut på dem. Och liksom bara det var jättehemskt för att så här liksom stackars ormen. Jätteäckligt. Och så skulle typ man då lägga den någonstans, men den ormen blev helt jävla galen och så typ handledaren så här la den i min hand och den typ började bita mig och skit och det var en sån giftig orm och jag bara skrek och till slut så hamnade den på marken och jag typ sprang därifrån, men så min handledare så här sparkade på ormen så att den kom flygande mot mig och då vaknade jag helt jävla kallsvettig, panik. Så jävla äcklig dröm. Och det var vid 3-tiden. Jag var så jävla kissnödig också. Men jag vågade inte gå på toa. Alltså jag låg typ i en timme och höll mig. Sen till slut gick jag på toaletten. Och sen så bara jag kröp ner under Sebbes täcke. Och låg och kramade honom i typ 2 timmar. Och sen så bara jag så här insåg att men alltså jag kommer fan inte kunna somna om igen. Så jag gick upp vid 5:30 typ. Gjorde frukost, satt mig vid datorn, åt frukost och virkade en massa. Alltså jag har en sak som jag så gärna vill berätta för er. Men alltså jag kan inte göra det än. Det blir jättekonstigt då. Så ni får tyvärr hålla ut lite. Jag vill ha dagsljus. Tack. Det var jättemörkt idag. Det har med flytten att göra i alla fall. Mer kan jag inte säga. Men jag lovar att jag ska berätta det sen när det är färdigt. För att det har varit en liten upplevelse. Om man säger så. Kolla så långt jag har kommit. Så här. Det här är ju en del av koftan som jag håller på att göra, så det här är ryggen. Den ska vara så här väldigt oversize och typ så här chunky. Men, alltså det här känns jättestort. Det känns som jag har gjort den alldeles för stor. Men vi får se sen när jag sätter ihop den hur det blir. Jag har gjort båda armarna, det här är ryggen och sen så har jag bara 2 framsidor kvar. Sen är den faktiskt färdig. Jag har börjat se om en säsong av American Horror Story. För att jag har ingenting att kolla på. Jag har redan sett den här säsongen typ 700 gånger. Men varför inte igen?
Jag vet att jag alltid klagar på att jag inte har någonting att ha på mig. Så, jag har ju fyllt år. Så, present till mig själv. Jag unnade mig lite grejer som jag har velat ha, som jag inte har kunnat hitta second hand. Mestadels byxor, för det är någonting som jag har en väldigt stor brist på. Jag hoppas att de här passar nu. Jag tycker alltid det är så himla svårt att veta vad jag ska ta för storlek. Men de här var i storlek L i alla fall. Så här ser de ut. Väldigt så här stora och breda. Jag tänker att jag kör så här live-test. Och testar allt på direkten. Jag har jättedåliga trosor för det här, men skitsamma. Det är resår här bak. Så att de är ju väldigt bekväma. Längden var fan bra. Alltså så här, jag har korta ben. Så jag tycker det är jättesvårt att hitta byxor som är... Ja, men det är min längd. Här är såna här grejer här nere. Som man kan... dra in. Alltså nu, jag kan inte se så här i viewfindern hur det ser ut. Jag har ingen spegel. Så jag vet inte. Men jag tänkte så här, de här... lite så här lågare, lite lägre byxor. Jag kan till och med ha dem liksom längre ner. I sommar med så här ett linne. Jag tror det kan vara... kan vara nice. Jag får tänka lite på de här. Sen här har vi också byxor. Kostymbyxor, så här beige. De här är i storlek 44. Jag köpte två liknande. Jag vet inte riktigt vilka det är som är tänkt att de ska vara låga och vilka som är höga. Alltså det är alltid så jävla så med knappar när man har långa naglar. Jag tror det är dessa som ska vara liksom högmediade bara. Eller det känns som det. Så här ser de ut. Det här känns ändå bra. Och jag gillar det här att det är liksom, det är så även på dessa. Så att det är liksom lite mer uttöjt. Ni vet när man sätter, oj. När man sätter sig ner och sånt. Lite mer bekvämt. De här tror jag kommer att vara mycket snygga nu under vår och sommar. Vi har ett par till, alltså de här ser typ identiska ut. Men de ska vara olika. Alltså det här känns som det är typ exakt samma. Byxor. Lite annat mönster bara. De här är också i storlek 44. Alltså typ det enda som ser annorlunda ut är själva typ knappen inuti, den man inte ens ser. Den här inne. Men de här satt också bra. De här har också så här resår här bak. De är lite längre än de andra faktiskt. Så jag tror att det här var de som skulle vara lite mer lågmidjade. Och de är lite lägre. Och typ lite mer så här baggy i benen. De andra var mer typ så här, alltså inte tajta, men mer typ figursydda efter benet. Alltså de här jag har på mig nu är pytte lite ljusare. Bara för att det är typ i, alltså det är lite fler trådar i de här som är mörka. Annars väldigt, väldigt lika. Men alltså de här var också väldigt sköna. Alltså det här, så snyggt. Med mina vita sneakers. Ett vitt linne typ. Alltså jag var så orolig över att byxorna inte skulle passa mig. När jag beställde jag bara, jag hoppas verkligen att de här ska passa nu. Annars blev jag väldigt ledsen. Alltså allt det här hittade jag på rean. Bara så ni vet då. Så vi har bara så här en oversized... vad heter det? Kostym. Som jag tänkte blir perfekt i vår, sommar. När det blir lite varmare och... alltså så här, jag fryser ofta, så jag vill oftast ha någon form av jacka på mig. Men liksom inte någonting som är så här svinvarmt. Jag behöver bara ta på mig typ ett linne eller någonting. Det här linnet tror jag passar bra till allt annat som jag ska testa. Jag tog den här i storlek M. Det stod att den var oversize. Så jag tänkte att då vågar jag mig inte på storlek L. För jag vill heller inte liksom så här drunkna i den. Så här ser den ut stängd. Men
Ja, jag skulle väl troligtvis aldrig ha den stängt. Ser ut som en fyrkantig box typ. Men så här öppen. Det är väl liksom så jag hade haft den på mig. Materialet känns väldigt härligt när man så här, alltså tjock och rejäl liksom. Ja, så den här är jag nog nöjd med faktiskt. Ni vet hur mycket jag har så här snackat om en så här tweedjacka / tweedkofta. Och det var faktiskt en som såg ut och var i bra kvalitet. Och den var på rean. Så jag bara, alltså jag måste ha en sån här. Jag kommer ångra mig så himla mycket om jag inte köper den. Den här tog jag i storlek L. Jag har för mig att det var så här, alltså man kan ju se så här recensioner vad andra har fyllt i om det, de liksom så här har är stora eller små i storleken. Jag tror att på denna så stod det att den upplevdes som lite mindre. Oh! Perfekt, tror jag. Hur snygg, alltså. Den här är typ gjord till mig. Och, alltså jag tycker det är snyggt att ha den liksom så här öppen. Och typ ha någon topp under liksom. Och, tänk typ en jeanskjol kanske. Så att vitt linne här under. Och så den här ovanpå som en liten jacka. Nu när det är lite bättre varmare väder. Men sen när vi har lite kallare väder typ som idag. Så bara så här, har den stängd. Nu stänger jag inte alla knappar, jag orkar inte. Men så fin! Älskar. Min beställning delades upp i olika paket. Så där är faktiskt två typ linnen som är i den här modellen ungefär. Och sen en kofta som inte kom i det här paketet. Men om jag vloggar någon dag när de paketen kommer så kan jag visa det då. Men det här är det sista i alla fall. En klänning. Om den här passar och är snygg så tänkte jag att jag ska ha den här på lördag. Men jag har en annan klänning från H&M som liksom är typ gjord i samma slags material. Och jag älskar den så himla mycket. Tyvärr är den jätteför stor för mig. Men det här så här typ mesh-materialet är samma som den klänningen. Och jag älskar det. Jag tycker det är jättesnyggt och det är väldigt bekvämt. Det är typ som en kroppsstrumpa. Jag försöker centrera linjerna men det är inte så lätt. Jag ser inte riktigt. Men så här ser den ut. Jag tog den i storlek L. Modellen som hade den på sig så var det liksom så här en tight åtsittande klänning. Så ja, jag chansade på L och jag tror att det här är jättebra faktiskt. Den är väldigt skön och bekväm. Perfekt både vardags och när man vill vara lite finare. Jag är så glad och nöjd med allt, förutom jeansen. Jag är väldigt osäker på dem. Jag tänkte att jag typ så här, jag ville vara lite cool och ha coola byxor. Men jag vet inte om coola byxor är någonting för mig. Eller om den där modellen kanske inte riktigt var min grej. Men nu har jag i alla fall lite mer grejer att ha på mig. Så behöver jag inte klaga lika mycket på att jag inte har någonting att ha på mig. Men jag är väldigt nöjd med byxorna i alla fall. Det enda som jag känner att jag saknar nu som jag skulle vilja ha, det är ett par jeans. Vi ska fram emot att ha ett matbord snart igen. Jag börjar tröttna lite på att sitta här och äta. Jag har tagit ut lite möbler här i vardagsrummet och Siri har hittat en ny favoritplats här. Här ligger hon och sover om dagarna på den här lådan. Det ser absolut inte bekvämt ut men hon sover väldigt gott här. Jag tänkte att jag bara skulle passa på att virka på här och se hur långt jag lyckas komma. Förhoppningsvis så kanske jag kan bli färdig med hela baksidan i alla fall. Jag är inte alltså så här en jättesnabb virkare så det tar ändå ganska lång tid för mig att göra saker. Alltså jag vet vissa hade nog kunnat göra färdigt typ det här på 2-3 timmar eller någonting. Men det kan inte jag.
Det tar väldigt mycket längre tid. Jag håller på att värma min värmekudde också, för jag har jätteont i min nacke. Jag har haft ont hur många dagar som helst. Men jag hade migrän. Jag tror att jag spände mig så himla mycket. Alltså min käke och så här var så jättespänd för att jag hade så jävla ont. Och så gjorde jag också det när jag sov. Så när jag vaknade upp dagen efter så hade jag världens knuta bak i nacken. Och det gör så ont. Och liksom så här, hela nacken och strålar ner liksom i axeln och så. Det börjar bli bättre nu. Det gör inte lika ont idag som det har gjort de andra dagarna. Och jag har så här varit duktig på att massera. Och jag har tagit så här muskelavslappnande. Jag har smörjt in med Voltaren. Jag har haft värmekudden. Och så har jag så här försökt att inte röra, ja, så här, huvudet så mycket och armen och så. Det är inte lätt att fylla 26. Så här kan ni se nu hur långt jag har kommit, och så är det typ så här lite lättare att se också hur slutresultatet kommer att bli. Men det här är ju då själva ryggen, och sen är det armarna, så jag ska göra två liksom frontpaneler här som liksom är lika långa som ryggen. Och sen så kommer jag sy ihop allting. Jag fick bara lite panik för att det är inte jättemycket garn kvar. Så egentligen tänkte jag att jag skulle göra ryggen lite längre. Men sen så blev jag lite så här rädd att shit, jag kommer typ inte ha garn kvar till att göra framsidorna. Så den kanske är lite mer kroppad än vad jag hade tänkt. Vi får se i slutändan. Ja, jag vågar inte chansa. Men jag tror att det här ska räcka till båda framsidorna i alla fall. Jag ska inte vara bakis. Va? Jag ska inte vara bakis. Okej, okay, så då måste jag köpa det. Så man har med sig en dricka som man har köpt. Nocco. Den nya. Strawberry rhubarb. Beruba. Jag hatar alla Nocco. Så jag kommer antagligen hata denna också. Nu säger jag tycker någon har varit god. Jag är inget jättefan av Nocco. Den luktar jordgubb. Ja, det gör den. Nej. Alltså jag fattar inte hur folk kan dricka det. Så jävla äckligt. Ja, den var inte så god heller faktiskt. Nej. Nej. Lite besvikelse. Mycket. Eller nej, för att jag tänkte inte att det skulle vara bra. Nej, det är sant. Du vill inte veta vad det kostar. 20. 28. What? 28 spänn? Jag fick köpa på hemmakväll. Jaha. Ja, det förklarar. Ja. Liksom en fucking monster kostar typ 16. Ja. Yep. Jag var inte på hemmakväll. På hemmakväll kostar de säkert. Nej, men 25. Vem fan köper det på hemmakväll? Nu ska jag sticka. För nu är jag trött på dig. Okej. Okay. Så fuck you bitch, jag kommer inte tillbaka. Sluta vara så elak mot mig. Varför det? För att jag blir ledsen på riktigt. Okej, bra. Det var det som var meningen. Jag var elak på riktigt. Varför det? Därför. Sluta och tramsa. Hur tänker du på bioman? Vad ska du ha för snacks? Nej. Vanliga popcorn. Vanliga popcorn eller sour cream and onion bacon chips. Ska du ha båda? Nej. Det blir så jävla mycket. Ja, det är sant. Ja, du får bestämma. Du får inte av det. Nej. Sämt.
jag fucking mördar dig. Hon bara kastar iväg den. Hon bara, hon tittar på mig också. Hon är klar, tittar på mig. Du, varför? Säg bara. Jag ska köra ut till Valla. Egentligen så skulle jag bara på rusta. För att jag tänkte köpa lite grejer till flytten som vi behöver. Men jag skulle lämna tillbaka min byxorna på H&M. Jag var inte alls nöjd med dem. Sen så tog jag med mig kylväskan. För pressbyrån har jag så här halva priset på GB-glass. Så jag tänkte jag ska köpa varsin glass till mig och Sebbe som vi kan äta på sen när jag kommer hem. Varsågod. Tack. Timeglass, timeglass, timeglass. Nu ska vi äta glassen tillsammans. Kvalitetstid. God glass. Ja. Oj, jag har inte ätit en sån här på hur många år som helst. Jag gjorde den förra året. Jag brukar aldrig ta strut. Slut och bäst. Jag borde ta typ såhär twister eller möjligtvis en magnum. Jag tog nästan en magnum. Det fanns ju en ny twist nu. Jag har ju smakat den. Nu hade vi den. Men den skitäcklig var. Har jag glass om munnen? Jag köpte grejer till flytten. Till flyttstädningen och till när jag ska måla. Så roller. Och sen så köpte jag en sån här förlängningsskaft. Och jag ska ju måla i vår nya lägenhet sen också. Så har jag användning till det både här och där. Det blir lite städgrejer och så här konstiga grejer som jag aldrig använder i vanliga fall. Jag köpte en sån här stor jävla dunk med klorin. Jag ska hälla det här över hela badrummet och ja. Ni vet problemet på badrummet. Alltså så här, det är så svårt att. Alltså det är ju så slitet så det kvittar liksom hur mycket man städar, det ser ändå skitigt ut. Men jag ska försöka ja, göra det så bra som möjligt så att det ser så rent som möjligt ut. Och sen så fönsterputs. Ska ju putsa alla fönsterna plus hela balkongen och sånt skit. Sen så köpte jag så här plasthandskar. Mina föräldrar ska ju hjälpa till att flyttstäda så jag köpte två förpackningar som vi har till mer än en person. Tänkte det var smart till kloret och sådär. Och sen så köpte jag en sån här skrubbsvamp. Jag tänkte till när jag ska hålla på att skrubba runt duschen. Oj, är ni ovänner? För där, ja, det ser för jävligt ut där runt om. Så om jag kan få bort det värsta med den här. Du behöver inte trycka så hårt, det blir liksom inte bättre av det. Och sen ner på rumpan. Ja, tog de träffar. Ja, men så att du blandar men sen kan inte så långt ner. Men så du blandar ihop det liksom. Jag tror inte jag har använt brun utan sol som vi var i Grekland förra året. Jag tror det var sista gången jag använde det. Jag ska ut på lördag. Så jag tänkte göra mig lite extra glam. Så jag lägger på det idag. För att imorgon så ska jag och Sebbe på date. Vi ska på bio och det blir ganska sent. Så jag kommer inte så här orka göra det imorgon kväll. Så jag tänkte jag är smart och gör det ikväll. Men vi får se hur det här blir. Som sagt, jättelänge sedan jag använde brun utan sol. Och den jag använder nu var Ida Bergs. Och jag har för mig att jag tyckte inte om det så mycket. Så vi får se imorgon vad det blir av det här. I nästa vlogg får ni se hur min brun utan sol blev. Om det blir bra eller ett totalt misslyckande. Kolla här så långt jag hunnit komma på ena framsidan.
Jag tänkte fortsätta på den ikväll, så jag hinner väl komma lite längre. Men det får vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa. Hejdå.